alle. Och de sa guys, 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 vi skulle vara svenska alltså. Och den andra sa då vi ska vi vinna SM-guld igen. Och de sa nej, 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 vi skulle komma till Isingen. Det är så vackert att man lipar när man ser pojkarna i räcket till labor. Jag tror att la la la.